Vi ska göra ett litet experiment här som kan visa på fotoelektrisk effekt, och vi kan förhoppningsvis räkna ut Plancks konstant efteråt. Så jag har här en kvicksilverlampa och den skickar in ljus till fotocellen här. Och den är kopplad till en apparat här som jag har som kan skicka tillbaka ett elektriskt fält. Och med hjälp av det så kan jag ta reda på vid vilken spänning som de här elektronerna precis inte kommer fram. Och då kan jag alltså räkna ut vilken energi elektronerna hade när de hade slitits loss. Och här då kommer vi se spänningen. Och för att det här ska kunna fungera så har jag lite olika filter. Jag börjar med ett orange filter på 570 nanometer. Och om jag kopplar in det här emellan, jag behöver nollställa apparaten först. Vi ser om det fungerar. Nollar den och så öppnar jag. Då kommer jag upp i, vi ser när den stabiliserar sig lite här. Det verkar vara runt 320 millivolt. Det är lite högt mot vad det brukar vara. Men någonstans 310 till 320 millivolt. Här brukar det vara runt 300 millivolt. Så hoppar lite upp och ner tyvärr. Men någonstans här runt, vi kanske ska säga då 310 millivolt. Är väl rätt lagom för den här. Så medel 310 millivolt för den orangea som då var 570 nanometer. Vi tar nästa som är en grön på 545 nanometer. Och om jag sätter in den här gröna efter att ha nollställt så visar den på, ska vi se, den ska ställa om här så att den kommer upp till ett högre intervall. Den här visar på 0,425 volt. Vi kan väl säga det, 0,425 volt. Och den här gröna, den hade då 545 nanometer. Sist men inte minst, för att vara på säkra sidan, vi behöver egentligen bara två stycken för en rak linje, men vi tar ändå en blå på 440 nanometer. Och jag nollställer hela alltet. Sätter i den och på den här blåa då så får vi 0,982, eller 0,982 är något lagom, ja. 0,982 volt för den blåa som alltså var 440 nanometer. Då säger jag lycka till med att räkna ut Plancks konstant, och vill ni så kan ni även räkna ut gränsfrekvens, gränsvåglängd och utträdesarbetet.